bara visa hur det fungerar med delning av PDF-er. Om du delar ett vanligt Google-dokument så kan du skriva i det och dina personer som du delar med kan se det du skriver senast. Och det kan ju också vara så att de ska skriva tillsammans med dig. Ni ser hela tiden den senaste versionen. Men om du har laddat upp en PDF i Google Drive och delar med dig av den, så har det varit så tidigare att ska du uppdatera den så får du ladda upp en ny PDF och då är det en ny länk som gäller. Nu behöver man faktiskt inte göra det. Här har vi en PDF, riktlinjer GDPR, skulle mycket väl kunna behöva revideras. Då tar jag och högerklickar och så kan jag ta hantera versioner. Och så kan jag ladda upp en ny version och då är det den versionen personerna kommer till som klickar på den där länken som jag har skickat ut från allra första början. Här står också att äldre versioner tas bort efter 30 dagar och jag kan då välja att behålla gamla versioner. Det kan till exempel vara ett avtal som man uppdaterar, men folk som har skrivit på ett avtal behöver man ju kunna plocka fram det gamla avtalet till, det som de har skrivit på då för något år sedan eller vad det var. Så det här är en riktigt nice ny uppdatering som Google bjuder på. Ladda upp en ny version av dokumentet.